nästa gäst som ska hjälpa oss att, förkovra oss i vad trygghet och tillit är blir Gunnar Aronsson från Stockholms universitet, professor som har forskat länge inom detta område. Kanske inte lika globalt som den förra talaren, så att nu trattar vi oss in lite mera i det nationella och organisatoriska perspektivet. Och ni som har inte tittat på den här streamingen från början, ni tittar på trygghetsseminariet, Trygghetsdagen från Kalmar slott. Detta är en konferens som Länsstyrelsen Kalmar och Blekinge anordnar tillsammans. Välkommen. Tack. Jag ska börja och säga några saker om mig själv. Alltså jag är utbildad i psykologi och varit sysslat med arbetslivet mest hela livet, och jag har sysslat mycket också med det här med betydelsen av folk har inflytande på sina arbetsplatser. Och där är ju det här med att man kan kontrollera och styra en sån väldigt viktig faktor för att människors hälsa. Så det var på det spåret som jag kom in på det här med tillit. För att man kan ju säga på något sätt att där kontrollen tar slut, där måste tilliten fortsätta för att vi ska våga göra någonting. Och så jag har forskat om väldigt många yrkesgrupper och med stress och stresshormoner och allt sånt där. Så att jag har en väldigt annorlunda ingång till det här, och jag har själv varit i sådana här miljöer som är väldigt enformiga. Så alltså det händer ingenting. Och sen har jag jobbat i andra miljöer som är väldigt omväxlande, och det som man slås av då, och det som är väldigt mycket ligger i stressforskning och kontroll, det är ju att människor har någon sorts förutsägbarhet över den framtiden. Och det var ju det som föregående talare här var också inne på. Alltså det är riktat emot framtiden. Och i de här fattiga miljöerna, understimulerande miljöerna, där blir det outhärdligt tråkigt på något sätt att vara. Alltså jag jobbade på ett sågverk länge sedan, och då var man ju önskade bara skulle bli lunch efter 10 minuter, så man gjorde precis samma sak. Det var fullständigt förutsägbart. Ingenting annat hände. Det enda så roliga som hände var när någonting gick sönder. Då kunde man kunna få ett avbrott och göra någonting annat. Så det var det, stimulansen på något sätt. Men å andra sidan finns ju det här så att säga fullkomliga osäkerheten också, som vi ibland måste leva i. Och ingenting går att förutsäga, utan då lever vi i en väldigt otrygg och osäker värld. Det är så att säga motsatsen till den här helt variationsfria miljön. Så vi behöver liksom det här. Vi kan inte leva i det här variationsfattiga, utan vi behöver spänning i tillvaron också. Och det här begreppet tillit, och väldigt mycket utav det som händer kring tillit, det är ju riktat mot framtiden. Och då handlar det också om oro för framtiden, osäkerhet för framtiden. Och det är det som på något sätt, trots att vi lever nog i mycket, mycket tryggare samhälle än vi gjorde förut, där vi drabbades av naturkatastrofer och sjukdomar och alltihopa, så fortsätter den här oron emot framtiden att leva. Och jag håller ju på mycket med också människor med tidsbegränsade anställningar, som där, kanske det var det största problemet, att man var så osäker på hur det skulle bli. Det var inte arbetsuppgifterna i sig, utan det var så att säga, hur blir framtiden? Så tillit är någonstans där som vi måste utveckla när vi själva inte kan kontrollera. Och det är ju så väldigt mycket alltså i någon sorts industriarbete. Där kunde vi ju tänka oss att man ökade arbetarnas kontroll över produktionen. Men i sådana här jobb där man handskas eller ska samverka med andra människor, så kan man ju inte
kan ju inte någon ta all kontrollen, utan vi måste dela på, det, på den, och då måste vi lita också på den andra personen. Så jag växlade över till tillit lite där ett tag, och ja, men jag gjorde en doktorandkurs faktiskt i tillit, och det var så länge sedan som 2000 i Karlstad. Och sen med Jan Christer Karlsson, det blev en bok som kom ut på studentlitteratur. Och sen sökte vi pengar för att fortsätta med tillit, men det fick aldrig några pengar. Så sen så föll det här i tillit i träda, eller vad jag ska kalla det. Och nu har ju den här tillitsdelegationen kommit, och en tillit har kommit igen på något sätt viktigt, som ett viktigt sätt eller begrepp för att förstå både enskilda människors handlingar och hur samhället har utvecklats. Så det har varit lite återfall i tillit någon gång, men jag är ju inte någon tillitsforskare, utan men tillit finns ju alltid i arbetslivet, och det finns tillit människor emellan och så vidare. Och det, jag ska hålla mig på den liksom nivån här och försöka reda ut vad vi kan mena med tillit. Så det, där blir det här föredragningen, och den fortsätter ju där han slutade på något sätt, hur vi bygger tillit. Och jag ska säga några ord om det här tillitsdelegationen också, innan jag går in på vad tillit är för någonting. Tillitsdelegationen bildades för 2 år sedan, och den var, det är ju en statlig utredning. Jag trodde först att det här arrangemanget var någonting i tillitsdelegationens regi, men jag har liksom kommit fram till det här spåret oberoende av tillitsdelegationen. Jo, det är en statlig utredning, och det finns 2 väldigt tjocka rapporter från tillitsdelegationen. Det är själva slutbetänkandet, och så är det 15 forskare som har skrivit om tillit. Men jag har inte varit med i de frågorna. Jag håller mest på med att analysera och försöka begripa mig på sjukfrånvaron i Sverige. Så, men det dyker upp nu igen då, tillit, och tillitsdelegationen har ju tillkommit mot bakgrund av att man inom det offentliga på något sätt skakas lite grann faktiskt utav att det är dokumentationen och kontrollen och övervakningen och så vidare ökar och tar väldigt många resurser i anspråk, så att folk inte kan syssla med vad som är deras huvuduppgift. Som, eller kärnuppgiften, eller verksamheten kärnuppgift, utan jag har gjort studier på läkare också, och det sägs att en del läkare tycker att 20-30% av arbetstiden den går åt till sånt som någon annan borde göra. Jag borde inrikta mig på patienterna, och så får jag så många sidouppgifter. Och det är ju väldigt mycket tid som försvinner. Så det är någon sorts bakgrund till tillitsdelegationen som då tänker sig att man ska göra någonting åt det, och så lanserar det här med tillit som en styrningsmodell, eller tillit som styrmedel i offentlig verksamhet. Och alltså det finns väldigt mycket intressant att läsa i tillitsdelegationens skrifter, och de har fortsatt att jobba. Jag ska inte säga så mycket om tillitsdelegationen, men det har gjort att ämnet har blivit väldigt hett igen. Och det är ju det här new public management också, som på något sätt många upplever som att det här är ett väldigt dribblande med resultat och mål och annat, och man har tagit bort liksom ansvaret från de professionella grupperna, utan och det har förts iväg någon annanstans, och de grupperna styrs av övervägande som mera handlar om de mål som har satts upp, och inte, och många tycker också att de får inte använda sin professionella kunskap. Så det är någon sorts bakgrund till att det har blivit så hett igen det här. Om tillit sägs det ju också, det kan man tro att det är därför tillitsdelegationen har kommit till, att tillit är ett samhällskitt, säger man. Det är det som håller ihop samhället. Om det blir liksom, om man inte vågar lita på sina medmänniskor, om man inte vågar lita på institutioner eller på andra personer och så där, så riskerar samhället att falla i sönder. Och det var ju lite vad Hans var inne på också, det här med tilliten, hur splittrat en värld kan bli när vi liksom, om tilliten undergrävs. Ja. Så det var här jag började, och sen, så här är fortsättningen. Jag har redan avverkat första punkten om tillitsdelegationen. Vad är tillit?
och någon sorts om tillitens ursprung och orsaker, vad är verkningarna av tilliten och hur olika slag av tillit förvärvas eller skapas. Och tillitens verkningar, hur kan vi utveckla mera tillit i samhället? Så är upplägget här. Och jag har inte hållit det här föredraget förut, så jag är lite osäker på hur snabbt jag måste gå fram. Men jag tappade 5 minuter tror jag också, men jag får väl försöka hålla takten här. Och det här är tillitsdelegationen, och då säger man så här att det är liksom 3 styrprinciper i offentlig verksamhet eller i samhället egentligen. Och det är liksom marknad och pris, och det är ju problematiskt på något sätt när det finns lagstadgade rättigheter och annat, så om man släpper iväg sånt här till marknaden. Och så finns den här andra principen som är någon sorts hierarki och auktoritet, och man skulle kunna lägga till professionalism skulle man kunna lägga till där också, tycker jag. Och sen så lanserar tillitsdelegationen den här 3:e principen då, som är gemenskap och tillit. Och jag ska inte recensera dem, men det verkar liksom ibland som att det är en komplettering. Ibland så tycker jag det kan verka som att det är liksom så det ska styras också. Men jag vet inte, ni får läsa själv och fundera på det. Men de för fram gemenskap och tillit som en 3:e väg tillsammans med det här traditionella styrmekanismerna. Och därför så ska jag titta lite på den här 3:e vägen då. Och jag har lite sådana här försök att definiera, och det finns alltså tillit är ett svårdefinierbart begrepp, det måste jag säga. Det är alla nästan överens som sysslar med det här tillit. Det brukar ofta ha tillit till någon, och då är det någorlunda enkelt, men det är tillit till någon. Men vad är liksom det här tillit i sig för någonting riktigt? Jag tycker det ligger någonting i det här med att det har någon sorts kvalitet, att det mobiliserar energi, folk vågar göra någonting när man har tillit till någon annan. Så det är ett sätt att försöka också begripa det, fast det är ingen enkel definition. Handling och samhandling. Och ett annat sätt att försöka begripa sig på det här, det är ju att försöka se liksom släktingarna i begrepp. Och då dyker nästan alla de här upp som någon sorts släktingar. Och till vänster där så finns ju de där som vi mest tänker på när vi pratar om tillit. Eller förutsägbarhet som jag började med. Och kontroll. Och att man handlar för att det skapar energi och det skapar trygghet. Och det skapar hopp. Man har tillit, det skapar hopp. Och tillit, det hör ju också samman med kärlek. Som ju är den värsta tillitsbrotten, när man säger så. Att bli sviken i kärlek kanske är det största tillitsbrottet. Man har litat på någon. Det finns ju de som säger att aldrig mer kan jag lita på någon karl. Det kanske finns det omvända också. Men alla de där fenomenen, de är ju viktiga på något sätt för hur vi fungerar i samhället och i världen. Och så finns ju liksom baksidan av det här med tillit också. Alltså godtrogenhet är väl någon sorts mellanting. Det är ju någon sorts egenskap hos individen. Men tvivel, skepsis, misstänksamhet, misstillit. Och paranoia är ju också en släkting på något sätt. Det är liksom den fullständiga avsaknaden av tillit. Man misstänker att det finns något lurt var som helst och i alla sammanhang. Och svek och bedrägeri, alla det där, alla de hör ihop också med tilliten. Så det är ett begrepp som på något sätt har många facetter och sidor, det här med tillit. Och jag ska komma tillbaks. Jag ska mest hålla mig på vänstra sidan där med förutsägbarhet och handling och de här positiva sidorna av tillit. Men de andra finns ju också, och de ska vi inte bortse ifrån. För det, alltså missar man den andra sidan, då undergräver man tilliten, om man säger så. Om man inte förstår att det finns en baksida av tillit. Och man pratar ju om olika tillitssammanhang. Och den nivån, alltså
som individens tillit, kallas ju för självtilliten eller vad vi vill kalla, och så mellan människor runt omkring en, och så mellan människor och organisationer. Och det är väl det som mycket den här tillitsdelegationen är intresserad av, alltså människor och organisationer, offentliga välfärdssektorn, välfärdstjänsterna och välfärdstjänsternas brukare, om man säger så. Och mellan människor och politikens sfär, det har ju Hans inne på också. Det här är alltså misstron mot politiker. Och så är det ju transaktioner inom organisationer och mellan organisationer. Så det är något som väldigt mycket företagsekonomer intresserar sig för. Alltså att det ska vara enkelt att liksom göra affärer, om man uttrycker det så. Det får inte bli för krångligt att göra affärer. Ja, och de här olika perspektiven, jag ser inte in på det här, men det är ju psykologiska, det handlar om det här med individen, och så finns det sociologiska och ekonomiska, och de sysslar mest med institutionerna, tilliten. Ja, hur förvärvas tillit? Det kan man fundera på, det är väl ingen som har något riktigt solklart svar på det, men... Hans nämnde att socioekonomiska förhållanden och utbildning, och det är vad jag förstår, att det har sin betydelse, men det är inte bara det, utan alltså börjar man riktigt från scratch här, om man säger så, så är det också någonting som händer i våra tidiga liv. Alltså tidiga upplevelser av att omvärlden är pålitlig. Och alltså, barn är ju så här att de, jag vet inte exakt när det inträffar, men efter ett tag så tror de allt som försvinner ur synfältet är borta. Det finns inte. Ja, men, så, och det där kallas ju för objektskonstans. Det är ju sådana här titutlekar och annat, så kan man prova. Och det är någon sorts trygghet som ligger i detta, att veta att saker som inte syns eller finns, de finns faktiskt även om de inte syns. Så de här... Sen sysslar med anknytning, så det kallas anknytningsforskning. De är mycket inne på de här spåren kring att när barn på något sätt har den objektskonstansen, det är någon sorts kognitivt perspektiv på tillit. När barnet lär sig så småningom, eller förstår att saker som är borta ur synfältet, de finns fortfarande. Och det är ju så med föräldrarna också, att de finns, men barnet kanske inte tror det när de försvinner ur synfältet, eller tror, de förstår inte. Och de här anknytningsteoretikerna, de är väldigt mycket inne på barnets signaler, eller anknytningsbeteende, att barn skriker eller gråter eller ler. Det är liksom en signal till föräldrarna att de vill komma i kontakt, om man säger så. Och de här anknytningsteoretikerna också, de menar ju att det är liksom det här anknytningen, om den fungerar så skapar det tillit och trygghet. Men alltså den här anknytningen kan gå fel av många orsaker. Alltså att föräldrar är väldigt inkonsekventa, så att de svarar liksom på fel sätt emot de här anknytningssignalerna. Alltså att föräldern blir arg om ett barn gråter. Det är liksom en sorts inkonsekvens. Och överhuvudtaget sådana här inkonsekvenser gentemot det här barnet, att det skapar liksom misstillit. Och man säger också att en följd av det där kan vara så att barn inte söker hjälp, utan de så att säga bara litar på sig själv. Jag måste själv klara det hela. Och på det sättet kan verka fungera väldigt bra i samhället, men man har svårt att ta emot hjälp, för man litar inte på hjälp egentligen. Ja, det där finns mycket att säga om. Den som är intresserad kan liksom läsa sån här anknytningsteori, för det är bara att slå på nätet lite, så hittar ni mycket intressant om sånt. Men där finns någonting också tidigt, och det är klart det där har att göra med hur hela samhället fungerar, hur föräldrarna kan fungera gentemot sina barn och allt sammans. Så där ligger någon sorts början på otrygghet och tillit.
Sen så i forskningen så kommer också det här fram, erfarenhet av rättvisa och hederliga institutioner. Att det är rättvisa verkar också höra mycket ihop med tillit, att upplevelser av rättvisa. Och då är det främst skolan förstås när det är barn och ungdomar. Och det tredje, det var ju Hans inne på också. Delvis det här med socioekonomisk status och utbildning och annat. Och ja, det skulle liksom kunna leda till någon sorts låg generaliserad tillit. Och då menar man liksom i största allmänhet specifik tillit. Det är ju tillit som riktas mot en viss institution eller mot vissa människor och sådär. Tillit för polisen till exempel, eller tillit för Försäkringskassan, eller tillit för media och så vidare. Man kan ha hög tillit på något område men låg tillit på något annat, men att det skulle också bli någon sorts generaliserad tillit. Och alltså det här för många människor är det här väldigt problematiskt egentligen, att man inte har tillit, utan man har så att det, en del hamnar ju i terapi och annat, och de som har terapeuterna säger i alla fall att det går att bota sånt här. Kanske inte i terapier direkt, men alltså människor som träffar andra människor som uttrycker tillit det skapar någon god spiral, så att man kan återvinna tillit på det sättet, eller i kärleksrelationer och annat, så kan också det här med tilliten återvinnas, i alla fall om man har blivit så att säga skadad, så är det inte för evigt. Så där är den. Och varför då är det viktigt med tillit? Jo, alltså tillit, den gör världen mindre osäker och kaotisk. Man reducerar kaos genom att ha tillit. Och mycket av alltså vad jag förstår och tror att det verkar, brottslighet och annat, det begås av, det finns hos människor som lever i det här kaos på något sätt och inte lyckas se konsekvenser av vad man gör, och då känner inte att det fungerar för dem helt enkelt. Och men alltså misstillit, som är någon sorts annat begrepp, det reducerar också osäkerhet, alltså en sorts negativa förväntningar. Det här, om man är helt övertygad om att en person är illvillig, så har man en hög grad av tillit. Världen är förutsägbar, om än ond. Det är också kaosreducerande. Men just det, alltså brist på tillit. Alltså det ena är ju att bägge de två första fallen, de är ju liksom säkerhet, men alltså ha brist på tillit allmänt, det är inte kaosreducerande. Jaha. Konferensen handlar ju om förändring också, och det finns ju en massa forskning kring tillit. Det blev populärt på 90-talet. Då skulle man börja studera tillit, men tillit är ju någonting som han har funderat på i alla tider och liksom betytt någonting i alla tider också. Och då är ofta någon sorts fråga att ökar, minskar eller ändrar den karaktär? Eller ökar och minskar tycker jag man mest frågar sig. Det var jag som la till ändrar karaktär. Ja, vad tror ni? Svår fråga. Alltså, jag är inne på det här med den ändrad karaktär. Och det var väl kanske vad Hans var inne på med i de här stora svepen också. Alltså i någon sorts förmoderna samhällen och kanske i någon sorts lokala samhällen, då var det alltså ens värld var så liten så man behövde inte hysa någon tillit för några människor, personer utanför den här inre kretsen. Liksom det var där pensionen fanns också, att man skulle få hjälp av sina barn, eller det fanns ett hus bredvid man fick bo i och alltihopa. Där liksom fanns tilliten. Utan tilliten är riskerna. Tillit är ju en sorts risk också. Att hysa tillit så kan det kan gå åt pipan, så det är en risk. Och de riskerna, det var ju härjande arméer och krig och naturkatastrofer. Och det var väl därför man byggde sig såna här slott eller borgar med tjocka väggar. Det var liksom skyddet mot ofärd.
Eller man, om man var religiös så kunde man så att säga förlora den religiösa nåden. Oj, vad klockan går fort. Ja. Och det var ju de samhällen. Och det finns kanske en sorts genomskinlighet fortfarande i lokalsamhällen som är någonting åt det hållet. Men vad är det vi lever i nu? Vi lever i de där samhällena som, ja, det som kallas modern samhällen. Och då är vi inflätade i någon sorts ekonomiska, sociala och politiska system. Det är det som gör att vi kan ha ett fungerande liv. Allting är sammanvävt och vi har elektricitet och vi har media och vi har internet och vi har alltihopa som är en enorm liksom sammanflätning av massa olika tekniker och professionalism på olika sätt. Och det där kan vi inte, vi kan inte veta någonting om det där nästan. Nej. Alltså, vi kör bilar som vi inte begriper oss på, vi gör massa saker, vi har telefoner som vi inte har en aning om hur de fungerar eller hur det som skulle kunna hända. Men så vi måste på något sätt hysa förtroende för allt, att allt detta funkar. Och vi vågar gå rakt ut i gatan på ett övergångsställe och lita på att bilarna kommer att stanna. Alltså vi måste hysa förtroende för en massa saker som vi inte har kontroll över. Det är liksom vårt samhälle nu. Så därför blir det är så viktigt på något vis att alla har någon sorts tillit till att de här formella eller informella dolda reglerna, hur vi beter oss, fungerar. Och hur tänker vi då om tillit i ett rättssamhälle? Alltså det bygger på något sätt på ett antal antaganden. Och de är kanske så här, att andra kommer att uppfylla uttalade eller outtalade förpliktelser. Det lever vi väl med. Har någon sagt att någon ska göra någonting och lovat detta, då tror vi att det blir så. Det är liksom normen. Och vi tror också att andra kommer inte att försöka bedra dig genom att låtsas veta något de inte vet. Utesluta viktiga fakta, vara selektiva informatörer, aktivt bedra eller ljuga. Det är liksom också en sorts antagande som vi lever med. Fast vi tänker ju inte ofta på det här, utan det här är så självklart så att vi behöver inte fundera på det, utan vi är inprogrammerade i det här systemet. Och vi tänker också ganska gott om människor, att de gör vad de kan utifrån sin position och utifrån de kunskaper de har, de erfarenheter de har, och vi försöker inte att kontrollera folk hela tiden eller göra saken själv för att vi tycker någon annan är inkapabel. Tycker ni att de här antagandena håller på att rasa ihop? Jag vet inte, när jag tittar på det här igen så finns det, känns det som att det här är ifrågasatt en del. Och vi tror inte heller att människor försöker skada oss. Vi tror till och med att andra tänker på vår välfärd. Och det finns väl massor med exempel på det, som hur folk går ut som i Falkenberg var det här om dagen. Så det kommer 3000 personer och letar efter en försvunnen pojke. Det är väl något exempel på att vi tror att de tänker på vår välfärd. Och när jag kom hit igår så roade jag efter vägen. Då kom det 3 personer genast och tog fram sina telefoner och visade mig en karta och hur jag skulle gå och pekade och höll sig. Så det var någon som tyckte att de tänkte på mig som en helt okänd person och ville hjälpa mig. För det finns mycket sånt i samhället som vi väl har rätt att anta att det är så. Och här är vi fortfarande inne på hur tillit förvärvas och skapas. Och då är vi inte inne på det här med barnet längre, utan då är det på något sätt liksom element i tilliten. Alltså, vi har någon sorts kunskap om institutioner eller om andra människor. Och de har blivit förutsägbara. Vi har umgåtts med en människan eller den institutionen så pass länge så vi kan förutsäga hur de reagerar. Det är en sorts kunskap. Och sen så, tillit skapas också genom identifikation. Den här personen har väldigt mycket samma villkor som jag.
och samma preferenser och val och så på olika sätt. Vi är ganska lika och då utgår man också från att man kan lita på den personen. Mycket. Och sen finns det en tredje som är lite annorlunda, som kallas kalkylerad tillit. Och det är ju att folk har någon sorts konsekvens i sitt beteende och gör vad de säger de ska göra, för att de fruktar konsekvenserna av att inte göra vad de har sagt de ska göra. Och då finns ju ett sorts sanktionssystem förstås, om man är riktigt ljuger riktigt ordentligt, man säger så, då kan man väl dra sig inför rätta, men också att man förlorar förtroendet hos andra människor runt omkring, de där som man behöver ens tillit, eller man behöver det ha tillit till. De fruktar konsekvenserna av att göra något annat än vad de säger de ska göra. Ja, när jag är på tillitens verkningar. Så det var där jag började lite grann. Alltså tillit upprätthåller och skapar sociala relationer. Alltså vi litar på andra. Människor är ju väldigt utpräglade sociala varelser och som lever i grupp. Och ni vet allt det, äktenskap och barn och alla varianter på att vi är sociala. Så tilliten upprätthåller sådana här sociala relationer. Och det som på något sätt vi var inne på också lite grann förut, det är det här med kostnaderna för att inte ha tillit. Alltså det är ju så att vi kan göra saker ganska snabbt och fort om vi litar på andra människor runt omkring, vad de har sagt de ska göra, och sen så blir det möjligt att göra det. Vi tar ett handslag omkring det hela, sen är det klart, sen gör vi det. Vi har sagt vi ska göra det. För vi har tillit till den andra människan. Jämfört med på något sätt det här som tillitsdelegationen då bottnar i, att de här transaktionskostnaderna för att få någonting utfört blir så stora om allting måste garderas med kontrakt och underskrifter och jurister och så vidare, så kommer det att ta så mycket tid, att ta mer tid än att göra själva jobbet ibland, kan man tycka. Får vi bara klart överenskommelsen så går jobbet fort. Så någonstans finns ju den här risken att det här bara, om tilliten minskar så växer så att säga behovet av överenskommelser som ska vara juridiskt hållbara. Och det finns ju väldigt mycket exempel på det här, 112 sidor som finns på internet när man ändrar på någonting, men jag tror ingen läser dem där, utan de trycker bara på accepterar och vet inte vad man har accepterat. Men då litar man ju på att det är okej på något sätt i alla fall, att det här är ingen som ska lura en. Ja. Att det här med tilliten gör att man vågar ta risker också. Man vet att då kan man, går det inte så bra så kan man lita på att någon ställer upp och hjälper en. Så att tillit är en sorts förutsättning för samarbete, och bra samarbete föder tillit. Eller den här goda spiralerna, och man kan ju vända på det också, att misstillit föder ytterligare misstillit, det är en ond spiral. Så det är ett speciellt begrepp på det sättet. Ja. Och det som organisationsforskare och det är också tillitsdelegationen betonar väldigt mycket, det är ju på något sätt det här med samarbetet då, som skulle reducera transaktionskostnaderna. Och då på något sätt krävs det att folk så att säga inte maximerar sin egen nytta, utan man försöker att arbeta för gemensamma mål eller orientera sig mot gemensamma mål. Och därför blir samarbete mycket lättare på något sätt om folk litar på varandra. Och det kan man ju fundera på en hel del också, hur
funkar det på arbetsplatser kring detta att man litar på varandra? Om ni har varit på arbetsplatser där man inte litar på varandra. Jag tror att jag har märkt att saker och ting tar väldigt tid och det är ryktesspridning och det är massa konstigheter som händer om det inte finns en öppenhet. Då hamnar vi i den situationen. Så tillit är intressant för att det är så starka reaktioner på misstillit eller sviket förtroende. Det har att göra med, tror jag, det jag var inne på för en stund sedan om att misstillit, alltså förlorat förtroende, har att göra med sådana här starka känslor som egentligen utvecklas i barndomen och kanske som barn. Och i den här tillitsdelegationen eller i de här mer organisatoriska aspekterna på tillit är det ju på något sätt så här att man tänker att jag påverkas av vad jag tror att andra, hur andra tänker. Så om man ska sluta upp kring sådana här viktiga mål som handlar om miljön, så om jag tänker så här, att jag litar inte på att de andra gör sin samhällsplikt, om man säger så, eller gör någon sorts uppoffring för att köra skrotet till återvinningen. Så varför ska jag också köra skrotet till återvinningen i så fall? Och så vidare och så vidare. Så det här med vad man tror om andra, det spelar stor roll för vad man själv gör. Och tror inte jag att andra kommer att samarbeta, varför ska jag samarbeta? Det är liksom bortkastat. Och det där är ju det här med, det här hade jag visst redan på nästa bild här. Ja. Det kallas ju för fripassagerare. Alltså den som följer med utan att hjälpa till. Den är en sorts fripassagerare. Och det blir så tydligt på något sätt om man har gemensamma projekt, gemensamma åtaganden, man har en välfärdsstat. Då påverkas man av detta. Och därför så spelar liksom det här med rättsväsen och sanktioner en väldigt speciell roll när det gäller tillit. Så litar man på att det här kommer att, så att säga, inte löna sig att vara fripassagerare, alltså, eller vi inte får för många fripassagerare, då kommer man ju också sluta upp bakom de här målen. Vet du vad, någon som såg på tv igår kväll på Uppdrag granskning, det var ju, handlade ju om, jag kom in så sent, och apropå tillit, och det var ju det här programmet som handlade om falska betyg som sjuksköterskor hade fått i Rumänien, var det väl det jag såg. Och de hade fått jobb i Sverige, fast de hade inte gått i Rumänien alls på någon utbildning, utan de hade visst att i Sverige hela tiden hade Uppdrag granskning kommit på. Och den fanns en skola i Rumänien som utfärdade sån här mot betalning. De hade fått jobb i svenska sjukvården och då var det intressant att höra den här personen på Socialstyrelsen, som jag inte vet vad hon hette, men hon ställdes ju på vanligt Uppdrag granskningsmaner inför papper som visade allt det här och sitter där överraskad vid sitt skrivbord och ska försöka svara på det här. Och då sa hon någonting som jag tänkte på. Ja, men vi har bara följt EU:s regelverk i det här och det baseras på tillit. Ja, så var det. Så att tillit är ju öppet. Alltså för mycket tillit, då öppnar man för bedrägeri och svek. Ja, tilliten då, den reducerar någon sorts komplexitet och förenklar tillvaron, och därför dras ju till tillit i någon mening. Det gör det enkelt. Det skulle vara mycket enklare om vi inte misstänkte att det fanns något ljug och bedrägeri i bakgrunden. Och jag sa ju det förut också, att även misstro reducerar kaos och reducerar komplexitet. Alltså kan vi lita på att den mannen ljuger? Då, ja, det kan vi lita på. Ja, men då vet vi hur vi ska handskas med den mannen, om vi vet, är säkra på att han ljuger. Och så vidare och så vidare. Så att
Det är det här kaoset i mellan tilliten och misstilliten som är det jobbigaste ur psykologisk synpunkt. Ja. Så bli en tilltro och tillit, det är en sorts invitation till bedrägeri och svek. Alltså, och jag är inne på tillitsdelegationen igen, va? Men jag ska inte recensera dem för jag har inte läst så noggrant. Men alltså, det som man kan befara på något vis, om vi liksom hoppar från den ena tunnan som är väldigt mycket kontroll, övervakning, rapportering, till den andra tunnan som är att vi ska lita på folk, då öppnar vi nog för en del bedrägeri och svek som på något sätt kommer att helt underminera det här med tilliten. Det finns något farligt i det här på något sätt om man liksom vänder om helt och hållet. Och det som, och det är väldigt, det här är väl forskats mycket på, alltså tillitssvek eller förtroendesvek eller vad vi vill kalla det. Det är ju att man vet att det är väldigt svårt att återupprätta igen. Det gäller kanske framför allt på det här mellanmänskliga planet. Alltså om man blivit sviken av en person eller den har visat sig bedräglig, så är det väldigt svårt för den personen att komma tillbaka. Och det är ju svårt i vår tid också på något sätt med extra svårt, om man säger så, med media som på något sätt, internet glömmer aldrig som det står, har svek och konstigheter kommit ut där, då är det ännu värre att återupprätta någon sorts tillit. Eller de här osynliga kontrakten som ju gäller i arbetslivet, så var det väldigt mycket när jag håller på med det. Det är ju det här att folk har uppfattat nu har jag min anställning här, jag är tillfälligt anställd och det verkar ju som att jag ska få stanna här. Och sen så när den dagen kommer som det ska skrivas en fast anställning, då blir det ingen fast anställning och då får personen sluta. Och då är det många som tycker sig ha blivit bedragna. De tyckte de hade ett sorts osynligt kontrakt med arbetsgivaren som arbetsgivaren inte fullföljde. Det finns väldigt mycket sådana osynliga kontrakt också som man missuppfattar varann. Ja, det här har jag delvis varit inne på också. Varför det här slår så hårt? För att det handlar om den här grundläggande tryggheten och att världen är förutsägbar. Att omgivningen är pålitlig och förutsägbar. Och det som händer också med människor som förlorar tillit är att de drar sig undan. De vill inte vara med längre riktigt. Jag litar inte på det. Kanske man förlorar tilliten till sig själv också. Jag kan inte agera, jag förstår inte riktigt vad som pågår. Eller att jag litar inte på andra. Och ett gammalt citat. Humanitet, hederlighet och förtroende vore goda dygder om människan vore god. Det är Machiavelli som var rådgivare till furstar. Det var ganska länge sedan. Så man kan tala om tillitsbrist också. Och det skulle väl vara, det är ju också de här så att säga parallellerna, nivåerna i det här. Alltså man förlorar tilltron till sin egen förmåga. Eller man förlorar tilliten till medmänniskor, närstående och andra. Och man förlorar tilliten till att man hittar den där meningen med livet kanske också. Vad ska jag göra? Vad är jag här för? Man hittar inget bra svar på det. Och för ganska länge sedan var det också 90-tal, så var det här med tillitsohälsa i ropet. Och jag tror att det fortfarande borde betrakta en hel del av den psykiska ohälsan som någon sorts tillitsohälsa. Men det begreppet har försvunnit lite grann. Ni vet den här kraftiga ökningen av psykisk ohälsa. Sjukskrivningar i psykisk ohälsa. Människor som mår dåligt på något vis. Och det har antagligen en del att göra med det här att många finner det väldigt svårt att hantera riskerna och tillvaron och osäkerheten. Man går i någon sorts oro och anspänning över vad som ska hända.
Och då är det är ju ingen speciell sjukdom, utan det är ju mer på något sätt att typerna av sjukdom, alltså hjärt-kärlsjukdomar, muskel- och ledsjukdomar, alltså det sker en förskjutning till det här tredje psykiska ohälsan. Det är den som skulle kunna kallas någon sorts tillitsohälsa också. Man har förlorat tilliten till sig själv och andra. Jaha, okej. Nu vet ni hur det fungerar. Det är bara att sätta igång då. Försöka implantera lite tillit. Vi är ju ett land som har hög nivå på social ingenjörskonst. Ja, så kan man tänka. Men då är det någonstans att tillit fungerar inte som andra styrmedel. Och det var ju Hans inne på också på slutet. Det måste byggas underifrån tilliten. Och för det verkar ju som att den som kommer och försöker övertyga mig och lita på mig, lita på mig, lita på mig, då blir man ju misstrogen istället. Om överheten säger att lita på mig eller någon annan människa säger lita på mig, då undergräver nästan tilliten. För att då tänker man, det måste vara något lurt med det här. Man ska, om en person håller på och ska hela tiden säga att jag ska lita på den personen. Så det går på något sätt inte riktigt att implantera tillit uppifrån eller försöka garantera tillit, utan det som verkar vara att tillit är någon sorts sidoeffekt av andra aktiviteter och andra handlingar. Där finns tilliten. Eller därifrån kommer tilliten. Och den här boken som jag gjorde hade vi med en som heter José Luis Ramírez, som var, jag vet inte vad han var. Han var en sån här person som inte gick att placera riktigt i någon vetenskap. Men han skrev någonting om tilliten är en vild planta som bara blommar spontant. Jag tror det ligger väldigt mycket i det. Alltså det här att försöka övertyga någonting om tillit, det, om lita på mig, det fungerar inte. Utan tilliten kommer spontant när man ser andra människor och är i kontakt med institutioner. Och det här är den sista bilden. Och då finns det, man försöker att samla ihop vad som sägs om tillit. Alltså närhet, tillit. Det är svårt att känna tillit för människor man inte känner. Och det är personliga kontakter som bygger tillit över tid. Och det tar längre tid om man inte ses öga mot öga eller ansikte mot ansikte och bygga tillit. Och personligt engagemang och empati bygger upp en sorts förtroendekapital, som man kan kalla det. Det finns där. Och det är öppenhet och inte för mycket gränser som skapar tillit. Man är öppen och då litar människor på att jag förstår vad det här handlar om. Och det blir förtroende. Inga dolda maktgrupperingar. Och tillit är svårt. Och kan man inte hantera förtroenden, och ska man inte ha någon post som kräver att man hanterar förtroenden. Och det är väl så att polisens verksamhet och psykologers verksamhet och många är ju det här inbyggt med någon sorts sekretess och förtroende, sjukvården och så vidare. Och ibland så läcker det ju uppenbart och man hanterar inte förtroende på något bra sätt. Och det här med förtroende är, eller tillit, är också väldigt viktigt att man vet vem man ska vända sig till. Så att man inte förirrar sig in i något träsk där ingen vill svara. Vilket ju tror jag är rätt så vanligt. Alltså en del har gett upp och komma i kontakt egentligen med den som man skulle kunna ge svaret, för att de bollas runt. Så, det var 12:12. Två
Ja. Alltså jag, det är ju så, det är ju väldigt många barn som verkar rädda idag för framtiden. Jag växte också upp i en sån här tid med, då var det atombomben man var rädd för. Och jag minns också att, alltså, det var nästan så att jag kommer ihåg några gånger, man blev nästan avsiktligt skrämd. Det var någon som nästan gillade att skrämma barn med atombomben. Och jag tror inte att jag blev mera handlingsbenägen av de här skrämseln, utan, och nu är, jag vet inte, det kanske finns det finns väl sådana tendenser nu också, tycker jag, alltså att man upprepar hur livsfarligt livet är och hur vilket helvete det kommer att bli i framtiden på alla möjliga sätt. Och alltså jag är inte säker på att barnen blir mer beredda, eller jag tror inte det nästan, att barn blir mer beredda att hantera framtiden genom att bli uppskrämda som barn när de inte kan hantera den här informationen. Så, men det är svårt att stänga av sånt här också. Det flödar ju in, så att det är väl på något sätt att ingjuta något hopp och att det kommer att gå bra i alla fall. Människor har klarat värre saker. Ja, jag vet inte, var det lite svar på din fråga? Det är en stor fråga det här med vilken verklighetsbild olika generationer har haft. Och jag är säker på att vi kan prata mer om det. Ha lite tillit, ni kommer få mat strax. Och efter lunch så kommer vi att få höra lite om hur brott och otrygghet, hur det hänger ihop. Och då får vi höra Anna-Karin Ivert och Marie Torstensson-Levander, forskare från Malmö universitet.